Hej och välkommen tillbaka. Jag ska gå igenom funktionsbegreppet. Så en fråga är, vad är en funktion? Göran Buxa har definierat så här. Om sambandet mellan två variabler x och y är sådant att varje x-värde enligt någon regel ger ett bestämt y-värde, kan vi säga att y är en funktion av x. Det är inte så lätt att se. Men om jag till exempel nu då har jag x här. Och jag har y här. Så. Om jag har 0. Jag har 0 där också. Och sen om jag har 2. Och sen har jag 4 där. Sen har jag 1 där. Och 2 där. Och sen har jag 3 där. 6 där. Och 4 och 8. Ser ni att varje x-värde ger ett bestämt y-värde. Okej? Jag ska berätta hur de ser ut senare. Men just nu kanske ni ser att varje x-värde, det finns ett värde för y. Okej? Det går också att säga att en funktion, x och y också där, så har jag 0, och det är fortfarande 0, säger vi. Sen har jag 1, och det säger jag 1 då. Och sen 2, och det är 4. Nej, 2 kanske där. Precis, det är 2. Och sen 3. Och sen säger jag 9. Och sen säger jag så här. Negativ 1 så har jag också 2. Och sen negativ 2 så har jag också 4. Och sen negativ 3 så har jag också 9. Ser ni att jag har. Om jag skulle sudda bort den här nu. Om jag skulle förenkla den så har jag här x och y. Så har jag 0, 1, 2, 3. Negativ 1, negativ 2 och negativ 3. Så förenklar den här så här. Då har jag 0, 2, 4, 9. Så den här 3 och 3 där. Har 9. Och sen har vi negativ 2 och 2. Sen har vi negativ 1 och 1. Det låter för mycket där ute. Det här är också en funktion. Varför det? Därför att det finns varje x-värde ger ett bestämt y-värde. Det är inte tvärtom. Exempel på icke funktion är att om jag har 0, 2, 4, 9, så har jag 0, 1, 2, 3, sen jag har negativ 1, negativ 2, negativ 3. Ser jag att om jag har 2, så har jag till exempel x i 2, så har jag 2 värde på y. Ser du det? Alltså negativ 1 och 1. Därför det här är också 2. Och det här också är 4. Det är också 9. Jag gör det tvärtom på den som jag har gjort innan. Så ser ni att 2 har 2 värde. 1 och negativ 1. Och 4 har 2 värde. Det är 2 och negativ 2. Och 3 har 2 värde. Det här 3 och negativ 3. Det går inte med det sådana. Okej? Jag ska visa nu hur de ser ut. De första som jag har gjort innan. Den här första som jag har gjort. Så här är 0, 1, 2, 3, 4. Och sen vi har 0, 2, 4, 6, 8. Ska vi titta på hur de ser ut i grafen. Då här är min graf.
ska bara pricka den. 0 och 0 där. Och sen 1 är 2. 2 är 4. 3 är 6. Och sen 8 är... 4 är 8. Så ser du att den är rak linje. Ser ut så här. Det finns bara ett värde för varje x. För varje x det finns bestämt y-värde, ser jag. Definitionen. Den andra som jag gjorde är så här. Här. Så har jag 0 och 0. 1, 2, 3, negativ 1, negativ 2, negativ 3. Och sen finns det värde för båda. Alltså 0, 2, 4. Okay. Ska vi titta hur den ser ut också? Så 0 och 0 är fortfarande. Och sen 1 och 2. Det är fortfarande där. Och sen 2 och 4 så har vi ju. Så har jag här. 2 och 4. Och sen 3 och 9. Här är jag nu. Vi ska bara ta bort de andra. Nej, det behöver vi inte ta bort den. 1 och 2. Det går bra också. Men den där behöver vi ta bort. Och sen 3 och 6 där. Så. Men här, även här, behöver vi den. Och sen 2 och 4. Och 3 och 9. Där. Ser ut som andra grads funktion i alla fall. Okej? Så om jag ska ta bort allt den som jag har gjort nu då. Och sen visar jag den andra. Den sista som jag har gjort. Alltså det är y som bestämmer. Och det är x som får värde som 0, 2, 4, 9. Okej? Ska vi titta hur den ser ut. Så att ni ser. Så 0 och 0 fortfarande. Så när y är 1, där får vi 2. Där ser det ut så. För även negativ 2. En negativ 1 så får vi också 2. Ska vi titta en gång till. Så när vi har y är 1 så får vi 2. Och y är negativ 1 så får vi också 2. Okej? Vi går tillbaka. Var är den här? Och när det är y är 2 och negativ 2 så får vi 4. Så ser det ut så. Och 3 är 9. Och negativ 3 är också 9. Så är skillnaden. Det är nästan exakt samma som vi har gjort innan. Men den andra är stående. Den här är liggande. Så om ni kan se. Om ni kan. Den här är ett linje ju egentligen. Så man kan. Hoppas att jag klarar mig att rita en ett linje. Så det ser ut så här. Så. Så. Om jag ska rita en rak linje, alltså stående linje så. Och träffar jag linjen två gånger, grafen två gånger, då är det inte en funktion. Men om jag gör det på annat sätt, samma som till exempel, här är mitt linje. Och jag gör exakt samma, träffar jag bara en gång, då är det en funktion. Men inte när man träffar två gånger. Då heter det inte en funktion. Det är samma som den här som jag har gjort det. Och det finns många funktioner som ni kommer att studera. 1b, 2b och 3b. Då kommer ni att studera linjära funktioner. Funktion. Den kommer att se ut så här. Y är lika med kx plus m. Varför linjär? Därför du har bara exponent 1 där. Den andra som ni kommer att studera handlar om icke-linjära. Den heter andragradsfunktion.
Och där ser det så här, y är lika med ax upphöjt till 2, och därmed bx, och därmed c. Ser ni att vi har andra grads funktion, därför att exponenten, den högsta exponenten, 2. Och det tredje kommer vi att göra potensfunktion. Det ser ut så här, jag går inte igenom ingående, men jag ska bara berätta y är lika med c multiplicerar med x upphöjt till a. Och den fjärde är exponentiell funktion. Det ser ut så här. Den är lika som potensfunktion, men c multiplicerar med a istället där nere. Sen upphöjt till x. Och då, hur ser ut dessa? Jag ska visa hur de ser ut i GeoGebra då. Vänta lite bara. Som jag har lovat, jag ska visa. Då har vi till exempel y är lika med kx plus m. Det är det första som jag har berättat. Jag skulle skapa glidare. Det ser ut så här hela tiden. Det spelar ingen roll vad det är k. Den kan bara ändra hur den ser ut, men det är fortfarande en rak linje. Det kan vara diagonal på ena sidan och på andra sidan. M befinner jag ska gå igenom ingående, men jag vill bara berätta hur de ser ut. Okay. Andra grads funktion ser ut så här. Y är lika med ax upphöjt till 2, och därmed bx, och därmed c. Skapa glidare också. Som ni ser, det ser ut hela tiden så här. Det spelar ingen roll vad det är. C, A. A kan vara inte bara 0. Ni kommer att se den också senare. Den bara gör så. Okej. Den går upp och ner. Men det ser ut så. Antingen ledsen smileys. Ser ut så. Eller glad smileys. Som ni ser där. Okej, den tredje. Den tredje är y är lika med c multiplicerar med c x upphöjt till a större upphöjt till a. C multiplicerar med ja, om vi ändrar C nu då, därför det är för många här nu. Vi behöver C och vi behöver A. Så vi behöver inget B där och ändra. Så om jag ändrar den här, kan se ut så här. Det beror på vad det är A och vad det är C. Kan se ut så. Det beror på vad det är. Kan se ut så. Men det är inte rap i alla fall. Det är inte ofta att det är rap. Så. Den kan se ut så. Okej. Det sista då. Y är lika med C. Multiplicera med A. Upphöjt till. X den här gången. Det är tvärtom. Det är lättare att se. Jag ska bara ta bort den andra där. Här ser det så. Det beror på vad det är A igen. A kan inte vara negativ. Det går att A blir till exempel A kan bli positiv. A kan mindre än 0. Men när det är negativ, det går inte. Det ser ni där. Men annars, det börjar med större än 1. Okej? Okay? Större än 0 menar det. Så det ser de olika ut sådär. I er bok så har de skrivit den här.
Det ser ut så här. En undergradsfunktion. Ser ni där? En undergradsfunktion. Nu ska jag gå igenom definitionsmängd och värdemängd. Det är många elever som har svårt med den här. En funktions tillåtna, kom ihåg det. Att en funktions tillåtna x är definitionsmängd. Och den som är de värden på y som de tillåtna x värdena ger, det heter värdemängd. Så när det handlar om x, då pratar vi om definitionsmängd. När det handlar om y, då pratar vi om värdemängd. Nu ska vi prata om symbolerna. Jag har inte använt det innan, därför att jag har inte gått igenom den. Men nu går jag igenom. F av x är samma som y. Men kom ihåg att varför använder man f av x när det funkar med y? Jo, kom ihåg om ni har jättemånga funktioner. Så istället av att skriva y på allting så skriver man f av x den ena, g av x den andra och sen h av x den tredje. Eller a, man använder nästan hela y av x till exempel den fjärde. Så att särskilja dem i när man betecknar dem, det är bara den. Och den x inuti, det är värde på x man letar efter. Okej, okay? Men kom ihåg att f av x är det är en y-värde. Okej? Okay? Mm? Så f av x är lika med y. Så det x där inne är värde på x. Men om man pratar om f av x så pratar man om y. Jag ska gå igenom några exempel som finns i er bok. Men jag tror jag gör det på andra video. Därför det blev lite för långt den här videon. Okej? Okay? Ha det bra.